Har du blivit utsatt för fientlighet eller talsynlighet? Ja, det har jag. Dels utifrån det här faktum att vara kvinna och präst. Inte längre, men när jag blev präst och när jag var på väg att bli präst. Dels för att jag lever i en samkönad relation. Och så finns det alltid både och. Det finns något väldigt positivt med det, och så finns det en del som inte står ut. Du själv då? Ja, absolut. Alltså, ser man ut som jag, och man ser ju väldigt tydligt att jag har mitt ursprung någon annanstans och dessutom är kvinna och då tror jag att man definitivt råkar ut för trångsynthet i olika sammanhang. Och det kan handla om allt ifrån att sitter jag i ett möte ihop med en kollega som är en äldre man, ja, då förväntar man sig att det är han som ska leda mötet och jag som ska ta anteckningarna. Eller att man frågar mig, det första man gör i olika sammanhang, såhär, varifrån kommer du egentligen? Även om jag har berättat såhär, nej men jag är från Lund, såhär, nej men egentligen, ja, jag är född i Kristianstad. Fast egentligen, och då vet man liksom inte, såhär, du letar efter något som du, du vägrar gå med på min beskrivning av mig själv som svensk. Och det är klart man råkar ut för det hela tiden.